straff som aldrig har blivit räddad i en NHL. Ja, det där tok. Den skjädra snyggen då. Ja, jag vet. Vad nära han var på att göra mål. Va? Du vet, när han stod målvakt, han stod bara stilla. Han bryr sig inte, så den där straffen som jag försökte göra, den räddade han för att han är så jäkla bajs i huvudet. Men Sam, du vet hur du ska göra? Nu kommer han helt friar. Han tror han är cool. Men ja, men han missar. Jag bara boom, bam, ba. Snubben kommer löfta. Ja, det tror jag nog också. Conor McDavid gjorde hans mål. Jag gjorde one-hander med Conor McDavid in i mål! Fy fan, vad snyggt. Nej, han ville att jag skulle läppna. Han pausade bara helt rädd. Eller skulle han kolla. Hallå, vad gör han? Vad gör han? Ej, domaren, det där tar för lång tid. Nej. Yes! Om jag är i mål nu så vinner jag. Oj, Markström, alltså vilken målvakt. Ty Ready for the win. For the win! Ty Ready! Jadå! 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 Ty Ready! Ty Ready! Quick!